Ja, då är vi redo för dagens sista författarintervju här på HiTV från Bokmässan 2014. Dagens sista gäst har ni sett i Debatt och ni har kanske också läst hennes väldigt populära blogg. Hon har skrivit en bok som heter Läxfritt som hävdar att läxor inte är av godo. Välkommen Pernilla Alm. Tack. Hörs det någonting? Och det är värt en applåd att hon är här tycker jag. Så där ja. Tack. Om du börjar med att berätta lite om din bakgrund. Min bakgrund? Gud, jag hör ju ingenting här. Ja. Hörs det? Bra. Jag hör alla här. Jag är lärare sedan 2002. I språk. Jag är också mamma. Och det är därför jag blev lite frustrerad och skrev den här boken. Om läxor. Mot läxor. Om läxor säger jag när jag fegar. Ja just det. Men det började inte som en bok utan det började som ett blogginlägg. Just det. Det började en fredagkväll hemma i mitt lilla hus. Där jag satt och hade hjälpt min dotter fast jag var sjuk med läxor. Och jag var då alltså sjuk från mitt jobb som lärare. Kunde inte hjälpa henne. Eller jag kunde inte hjälpa mina elever. Men jag skulle däremot jobba gratis och hjälpa min dotter. Och då lackade jag lite. Och skrev av mig som jag gör. Eftersom jag är en skrivande person. Och det här blogginlägget publicerade jag en fredagkväll. Det är ingen som läser bloggar på fredagar. För då dricker folk vin och liksom fredagsmyser. Men den här fredagen så läste man tydligen bloggar. Och det här började delas något helt sjukt. På måndagen hade 130 000 personer läst det. Och sen har det bara liksom gått på. Så det engagerade. Och då tänkte du att aha, det finns ingen bok som handlar om läxor. Nej, precis. För det skriver du om i boken också att under lärarutbildningen, vilket jag blev fantastiskt förvånad över, så lär man sig faktiskt ingenting om läxor. Vi lärare har inte en aning om hur man ska göra med läxor. För vi har inte fått lära oss det. Vi bara gör det vi tror är bra. Som man alltid har gjort. Ja. Men det finns lite forskning kring det här med läxor. Kan du berätta lite om den, vad den säger? Forskningen kring läxorna är rätt snurrig, motstridig. Det finns alla möjliga. Alla som vill kan hitta belägg för sin ståndpunkt. Men det de är överens om är att för yngre barn, och då menar man under årskurs 5, så är läxor inte alls bra. Det kan till och med vara skadligt. De som det kan vara bra för är på gymnasienivå. Det är man liksom de flesta överens om. På vilket sätt kan det vara skadligt? Därför att eleverna inte har hjälp hemma. De vet inte hur uppgifterna ska göras och de blir fel. Det kan också skapa ett stort motstånd hos elever. Så att det blir liksom en negativ effekt. Och du jobbar numera helt läxfritt med dina elever. Ja. Men du har inte alltid gjort det. Nej. Vilka skillnader upplever du mellan nu och då? Jag har ett jättebra exempel från i våras. Där jag höjde en elev 2 steg. Från att ha slutat med läxor hela förra året. Jag skrev ju det här blogginlägget i september. Så då fick jag liksom lägga av. Och så här, nu. Helt. För jag hade lite läxor i spanska. Okay. För jag har också gått på det här att i språk måste man ha. Men det måste man inte. Jag höjde alltså den här eleven 2 steg bara genom att ta bort läxorna och vara mer på lektionen. Nu liksom, nu tittar vi inte ut genom fönstret, nu kör vi. Nu är det 10 minuter kvar. Det är lite som på slutet när man tränar. 10 armhävningar till, det kan du. Och så där håller jag på. Nu kör vi, kom igen. Så. Och vilka reaktioner har du fått på den här boken? Ja, på boken var jag förberedd på storm, kanske man ska säga. Jag var beredd på att det här blir en hemsk höst. Folk kommer hata mig. Jag kommer bli i sån här Facebook-forum. Kommer de bara hata. För det gjorde de efter blogginlägget. Men det har faktiskt bara varit positivt än så länge. Det har varit jättemycket. Vilken viktig bok. Bra frågor. Det här måste vi diskutera mer. Så. Är det så att du känner att de kanske kommer ta med sig den här boken in i diskussionen kring nästa läroplan? Eller kring ja, det kan man ju hoppas. Det beror ju på vem som blir skolminister, känner jag. Ja, just det. Men varför är alla så fästa vid läxor då? Vad är det man tror att de gör? Man tror att man lär sig jättemycket när man har läxor. Man tror att man tränar ansvar. Och sen är det att vi alltid har haft läxor. Så att det är klart att vi måste ha det. Det vet vi ju när folk kommer att säga att jorden är rund så är den ju faktiskt platt. För det vet vi. Men finns det några läxor som är bra? Jag vill inte säga läsläxa för då tänker jag på läsebok. Och då tänker jag på min 7-åring som bara bryter ihop varje gång den här läseboken ska upp.
Däremot när vi är klara med läxan så kommer hon och hämtar en annan bok och säger, mamma, får jag läsa för dig? Ja, det får du. Och så läser hon jättebra. Men läsläxeboken sitter hon och liksom gråter. Och det är inte på grund av att mamma har läxfritt hemma, utan det började innan. Just det. Ja. Så att jag läsning tycker jag. Läsning lägger tid på läsning. Mm. Men kort svar då, ja eller nej. Ska vi lagstifta emot läxor? Alltså jag är en sån här som inte gillar tvång. Jag vill bestämma själv. Ja. Och det har jag nog i stort sett 99% av mina lärarkollegor som också känner. För att alla som jobbar i en skola vet att vi bestämmer en sak på en skola. Men sen är det liksom ingen som följer det. Utan vi gör ändå som vi vill göra. Så, så lagstifta vet jag inte. Men däremot diskutera och utbilda mer kanske. Just det. Och ändå tycker du att de flesta skolor bör vara just läxfria? Ja, det är klart. Ja. Tusen tack för att du kom hit, tack. Pernilla Alm. Jag tycker att ni ska köpa boken allihopa. Den är mycket intressant. Tack. Tack. Tack.